Okej, Thomas. Du får köra oss till Brendamhamnen. Ja! Men kom ihåg, nyckelordet här är tyst. Fattar. Koppla på er. Carly, kan du hämta vår filt? En filt var beställd. Så mysigt. Så ja. Okej, full fart framåt. Hoppsan, förlåt. Från och med nu ska jag vara extra supertyst. Tack ska du ha, raring. Lycka till, Thomas. Hej, James. Snarkelix. Hoppsan, gjorde det igen. Hej, Emily. De där skramlande rören låter rätt mycket. Snarkely snark. Vad sa du? Jag hör inte över de här skramlande rören. Jag sa att de där skramlande rören... Snark. Jag måste komma bort från det där oljudet. Då vill du tävla. Då kör vi. Nej, jag vill inte tävla. Jag försöker bara komma dit där det är tystare. Nej, kan du inte köra ifrån, Thomas. Det får vi väl allt se. Hörru, var ska du? Till Brendamhamnen. Den tysta vägen. Så tyst. Så rofullt. Så guppigt.